Heder är en thrillerserie om fyra advokater som jobbar som målsägande beträden. Mest för kvinnor i utsatta positioner och försöker förändra vissa lagar och bredda arenorna för kvinnor helt enkelt. Men framförallt så är det ju en thriller och den är underhållande. Det är ett svart tema. Mm. Men den är spännande och inte exploaterande kan man säga. Och det är så fantastiskt att få spela med tre kvinnor. Det händer ju nästan inte. Framförallt inte i våran ålder. Mm.